Buongiorno! Idag ska vi grilla och vi ska grilla härligt lamm. Kommer bli supergott. Till det ska vi äta något som inte låter jätteitalienskt men är mer italienskt än vad ni tror. Couscous! Södra delen av Italien så äter man couscous och det ska vi ha till det här. Det kommer bli supergott. Jag kommer också berätta om en kille som heter Roger som är väldigt viktig för den italienska historien. Så nu kan du inte lämna tvn. Häng med nu. Vi börjar med att göra marinaden. Naturligtvis har vi vitlök i marinaden, för vitlök är jättebra kompis med lamm. Jag kommer också ha kryddor både i couscousen och i marinaden. Samma kryddor, det är timjan och rosmarin. Men i marinaden kommer jag ha den torkad, det kommer ge mer smak. Och i couscousen kommer jag ha den färsk. Så där är i princip marinaden klar. Vi ska ge med lite citronsäst, vitt vin, olivolja. Ska vi blanda ihop det här i med de här fantastiska lammkotletterna. Jag skär ett litet snitt också i fettranden här. Annars kommer de liksom börja krumma och sånt där. Och så ska de marinera ungefär en timme i kylskåpet. Här ska vi ha couscous som vi ska koka i lite grönsaksbuljong. Couscous låter ju nordafrikanskt och det är det också. Men saracenerna, nordafrikaner, kom och erövrade Sicilien där de var flera hundra år. Och det här är kvar av deras matar. Man kan se lite på arkitekturen också på Sicilien att de har haft saraceniska herrar väldigt, väldigt länge. Men när Sicilien blir återerövrat så blir det av en kille som heter Rogero på italienska. Roger på svenska. Han är normand, han är alltså en viking. Man vet inte riktigt var hans föräldrar så kom från, men jag vill gärna tro att han är svensk. Nu blir det couscous. Buljongen ska bara koka upp, så slår man i couscousen. Sen drar man av den från plattan och så låter den stå 5 minuter. Och sen ska jag i med alla de här härliga örterna och lite tomater så får stå och gucka ihop sig. Massor med härliga smaker i den där couscousen. Jag ska försiktigt nu med en gaffel försöka liksom få ner luften här så den blir luftig och fluffig och härlig. Sen är det dags att börja grilla när det är klart med det här. Ut, grilla på hård värme. Jag vill ha riktig grillyta på den. Men att den ska vara rosa och härlig i, liksom i mitten så det inte blir skosul av den. Så där är de härliga lammet klart. Jag ska lägga upp det alla på en stor tallrik med couscousen här. Och ska jag försöka dekorera så det blir snyggt också med lite härliga örter. Receptet hittar du på köket.se och jag sänder iväg med en grande. Bacio!